fem minuter till start. Startbilen är den axar och de är iväg. Snabbstartar, det gör 3 Dear Farm Henry som på den utsida har 4 Kuro som provar om ledningen. Galopp i starten har vi haft för 13 Coco Dan Paul. Det är full körning om ledningen där 3 Dear Farmer Henry tar sig till ledningen. Nerryck på ledaren ett Mr. Mickman. Det finns 4 Kuro som första häst i andra spår. Provar nu i tredje, det gör 6M till Cavalier som via spåren även får med sig 5 Enjoys Wi-Fi. 6M till Cavalier är den som testar för ledningen. 5 Enjoys Wi-Fi via tredje. Ekipagen mot 500 meter klockar halvvarvet 1.11. 6M till Cavalier är den som leder. Gör detta för utvändig 5 Enjoys Wi-Fi. Så nu testar sig mot ledningen. Provar en koppla grepp via spåren. Andra ytter just nu 4 Kuro. Så får dödspositionen 5 Enjoys Wi-Fi hittar till ledning. Följer det bakom invändigt läge. Gör 3 Dear Farmer Henry som tredje på innern. Ger ryggen till ett Mr. Mickman. Där bakom som andra ytter följer 2 Kondior. Sedan via tredje spår följer nu 14 Quick CD. Ekipagen ska upp på 1000 meters passering. Det är Kontio som leder tillsammans med 5 Enjoys Wi-Fi. Fastlås i ledaryggen 6M till Cavalier. 1000 meter klockas gör detta till 1.15.0. Då är 14 Quick CD upp utvändigt ledaren. Ger ryggen till 4 Kuro. Som där bakom har med sig 2 Kondior. New Apple Jack Mile. Som nu testar för tredje spår lockar även ut 2 Kondior framför sig. Det var invändigt finns även ett Mr. Mickman som har gett ryggen till 13 Coco Dan Paul. Där bakom finns även 7 Photo. Men det är 2 Kondior som nu provar via tredje spår har med sig New Apple Jack Mile. Med i anfallet där bakom finns även 11 Glide Marke. 5 Enjoys Wi-Fi den som leder. 14 Quick CD finns på utsidan. Fastlås i ledaryggen alltjämt 6M till Cavalier. Prova nu i spåren, det gör 2 Kondior som har med sig New Apple Jack Mile som kommer snabbt via fjärde. Mellan nästa där bakom finns även Tio Fleur Miras 11 Glide Marke. New Apple Jack Mile har de största kliven, har även kopplat greppet när de går in i slutsvängen. 2 Kondior den som provar att försvara sig. Mellan nästa där med 14 Quick CD. Längst ut i banan där provar Tio Fleur Miras. Det är nummer 9 Apple Jack Mile som har kopplat greppet längst ut i banan. Invändigt att provar 14 Quick CD att försvara sig. 9 Apple Jack Mile kvar invändigt 14 Quick CD längst ut i banan. 10 Fleur Miras. Det är nummer 9 Apple Jack Mile som har kopplat greppet kvar invändigt 14 Quick CD längst ut i banan. 10 Fleur Miras. Nummer 3 är kvar sig bredd sista biten mot mål. Vi har grepp längst ut för 10 Fleur Miras. Sett på Fleur Miras 4.05. Platserna Fleur Miras 1.75. Quick CD 3.93. Apple Jack Mile 2.27. Vinnarodset 4.05. Platserna 1.75. 3.93. 2.27. Segertiden 15.06. Tvillingen den ger 24.32.